Redan, pappa bajs. Ja, bajs är sjukt stor, men har mycket plats. Ligga här inne och käka majs. Ingen mamma. Damn, man. Holy crap, I never told you how beautiful you are. Wonderful, Kato. Welcome to that ball. This is Kato. Ska du sova här med eller Steiner? Nej, fan, jag ska inte sova. Du har damp på linsen. Rätt gud med kött. Det är nice. Fan, det är som att ha klockan. Welcome to the EH family. At EH we take a whole different approach to the team spirit. It's more a family affair consisting of passionate kiteboarders that take their hobby just that step further. No fancy marketing techniques or souped up images of pro riders to be found here. Instead you'll find a bunch of friendly people that take kiteboarding to heart and that are only in the game to have fun and make a couple of bucks doing so. Draw all you for them. Malabar is a goal.
Det kan ju inte vara bättre. Det var ett jättejobbigt att bara blåsa. Jag har faktiskt inte så jävla mycket kött på. Tony, have you seen my tarpaulin?